Vara till Frösköping. Idag ska ni få bevittna kampen mellan Sverige och Finland i snösimning. Här kommer våra stolta deltagare, som ser ut att vara i fysisk toppform för sin ålder. Båda har legat i hårdträning hela sommaren på Grönland. Ja, midnattssolen måste ha lyst med sin frånvaro hela året. De börjar med den vanliga supen för att hålla igång temperaturen. I år så dricker de renat ifrån gäddede. De båda herrarna gör sig redo för start. Jaha, lite vingligt efter supen. Svensken känner på snötemperaturen och inser genast allvaret. De tävlande är finnen Ivan Hakkihävinen och svensken Harald Rapp från Kiruna. Och då ska vi se. Där är vi igång. Sverige dyker direkt på. Ja, reaktionsförmågan blir påverkad av startsupen. Och finnen kör sin vanliga taktik, död fisk, och sänker sin kroppstemperatur för att helt enkelt skrämma bort snön. Svensken, han tar i för kung och fosterland. Men som vanligt är detta grenen någon aldrig tagit sig i mål. Förutom polacken Igor Kalinski som tog hela 1 meter 1957. Det var tider.